Hallå internet! En sak idag sitter i Tyskland och är helt förbannad. Även om det inte är Tyskland det handlar om denna gången, men jag blir påmind om Dieselgate. Ni kommer ihåg när Volkswagen ställde till det med fejkade NOx-tester och det upptäcktes i USA och det blev en, en riktig shitstorm runt upp. Precis så som det ska bli. Och jag kanske kan tycka att vi konsumenter har lite kort minne ibland, för hade vi varit lite mer på och, och kommit ihåg lite mer vilka som eh, förtjänar en ordentlig käftsmäll och inte, så kanske vi inte hade behövt så mycket lagstiftning som GDPR och, och motsvarande konsumentskydd och sådär. Och jag är fortfarande inte säker på att vi behöver det. Men nu kommer de tankarna igen då. Och I det här fallet så handlar det om en ny skandal då som har uppdagats i USA och den är dagsaktuell. Eh, och Det handlar om att biltillverkare som till exempel General Motors, det är GM som står i, i fokus här nu, de har eh, levererat appar där man som förare individ har kunnat samla poäng och, och få pokaler och priser och så här för att man har kört bra. Så att det är en app helt enkelt som har legat och registrerat bilens körmönster så här hastiga inbromsningar, hastiga accelerationer, krängig körning och så vidare. Och så har då man kunnat tävla med frun till exempel i familjen om att vara den som kör bilen bäst och sådär. Och det är ju en rätt så rolig idé. Den är ju faktiskt till och med lysande på många sätt. Så det har vi i ena änden. I andra änden så har vi försäkringsbolag som under en ganska lång period nu har lockat med lägre premier och så vidare om du låter dem hålla koll på hur din bil framförs. Eh, och här är det ju ofta så någonting man stoppar in i OBD-porten, en, en liten plugg man stoppar in där ungefär som, eh, vad heter Jens Nylanders gamla Automile, så här typ. Och, och det är ju frivilligt och bra och jag tycker jag kör bra så jag vill ha den där pluggen och jag vill då försöka få lägre premie hos mitt försäkringsbolag. Ungefär som säkerhetsdörrar och, och larm och sådär. Eh, så långt är det odramatiskt och så långt är det helt okej. Okay. Det som inte är okej, det är som nu då har uppdagats här, nämligen att GM med flera läcker data ifrån bilarna till en, ett företag då, bland annat LexisNexis som sen paketerar ihop det här datat och säljer det som riskprofiler till försäkringsbolag. Och det här upptäcktes när en snubbe helt plötsligt fick liksom en, en försäkringspremie som var 21% högre det ena året än det andra. Och när han började gräva i det och begärde ut då ifrån försäkringsbolaget, vilket data de hade om honom, så upptäckte han då att det fanns då data från LexisNexis som kom han, från hans, hans bil då. Och då försvarar sig ju GM och de här som de alltid gör med. att, ja men när man signade upp för de här tjänsterna så stod det faktiskt att, att, man, skulle, att man godkände att data också levererades till tredje part. Men ni vet ju hur det ofta ser ut med de där godkännandena. Och då blir jag lite grann så så det är ju den här sortens historier, och ni ska ju gå in och googla på det här och läsa på och men det är en riktig jävla shitshow, ursäkta språket, men alltså att, att locka folk på det här viset och sen då under ytan och lite grann i smyg då sälja det här datat till aggregatörer som i sin tur säljer det till försäkringsbolag. Det är precis det här vi inte behöver. Alltså det är ju precis den här sortens skandaler som gör att vi får GDPR Eh, lagstiftning och det är ju sånt här som får Schrems att gå i taket och det är ju sånt här som får medierna att slå på stora trumman om hur farligt det är med data och övervakning och så vidare. Så. Min, min förhoppning och min önskan här nu det är att vi istället för att, att gå till politikerna eller gråta ut i, i DN hos Petr Wolodarski en gång till. Jag hoppas för övrigt att de får betala de där dyra böterna som de, som de fick ifrån integritetsskyddsmyndigheten. Anyway, eh, sidospår. Jag är fortfarande arg över Wolodarskis hantering av det där. Men istället för att vi gråter ut där så ska vi ju straffa de här bolagen. Så nu ska vi inte köpa några bilar ifrån GM eller Kia eller Subaru, Mitsubishi som också delar förardata med Lexis Nexis. Utan vi ska göra det här till en ordentlig konsumentkraft grej där vi, där vi liksom... Och så har jag glömt att kuga in. Jag har ju glömt att sätta i den till micken. Vi får se hur det här blir. Blir det bra så spelar jag inte in det igen. Och, och, då får ni höra detta. Och blir det inte bra så har detta aldrig hänt. Vi ses med en sak en gång. Fan vad knäckt jag blir.